Hej, idag ska vi woka. Så här har jag skalade tigerräkor, skurna morötter, hackad vårlök, paprika grovt skuren, chili, biten ingefära, vitlök och så den här lilla pak choyen kan vi skära också. Pannan är varm. Vi tar sesamolja, lite grann. Ingefäran ska jag börja med. Jag kan också ösa i morötterna då. Så kan vi vitlöken. I med dem. Lite sake. Lite fisksås. Vi tar i lite soja också. Sen är bara i med grejerna. Chili, paprika. Och de här härliga ostronbladen måste vi prova. Några sådana. Havsfänkål. Pak choy. Och vårlök. Koreansk söt soja. Jag vet vad jag ska äta till lunch. Nu kan man ju då ha det här till ris eller med nudlar. Och då kan man antingen ha det här woken på lite nudlar. Eller så kan man ta i lite nudlar. What do we win if what do we win if what do we win if fat boys tripping?